Det var läget som fick oss att välja att bo här. Ja, läget, helt klart. Mm. Känslan, utsikten, atmosfären. Jag tycker att atmosfären här ute är väldigt lantlig och rogivande. Det är väldigt sällan du har någon trafik här ute. Sen bärvärmen installerades och har skruvats in så har vi i princip inte rört den. Det värmer när det behöver värma och det kyler när det behöver kyla. Frikylan har vi på grund av att vi har panoramautsikt med väldigt stora fönster, vilket släpper in solen och det blir varmt. Väldigt varmt. Men det känns ju väldigt bra att ha bärvärme för det är energieffektivt.